Nu ska vi gå vidare med reaktionerna som har varit väldigt starka efter Kalla faktas avslöjande igår om självutnämnda moralpoliser som trakasserar kvinnor runt om i Sverige. Och bland annat så separeras ju skolbarn på skolbussen. Ja, pojkarna får gå på fram och sitta där medan flickorna får gå på där bak och sen sitter man där. Och så här reagerade statsminister Stefan Löfven. Jag tycker det är avskyvärt. Det hör inte hemma i Sverige. Här åker vi buss tillsammans oavsett om vi är tjejer, kille, kvinna eller man. Ja, vi säger god morgon och välkommen till Juno Blom som kommer från Nationella kompetensteamet mot hedersförtryck och Robert Hanna som är riksdagsledamot för Liberalerna. Så här reagerade vår statsminister. Hur reagerade ni på avslöjandet igår? Ja, men det här är fruktansvärt, men samtidigt tänker jag att det här är ändå en bild som vi har känt till, alltså generellt sett hur det har sett ut i förorterna. Vi har försökt belysa det i olika rapporter, vi har debatterat det, men jag tror att när man gestaltar i bild så tydligt på det här viset så får det just de reaktioner som det borde fått för väldigt länge sedan. Mm. Alltså vi har tillåtit 2% bestämma över 98% i svenska förorter och vi har tillåtit en trygghetspolarisering, det vill säga i gemen så har liksom Sverige blivit tryggare, men i svenska förorter så har man tolererat moralpoliser att ta över och förtrycka 98%. Det är totalt oacceptabelt och vi har hört tomt prat i väldigt många år och det som regeringen levererar fortfarande är tomt prat, inga konkreta handlingar här och nu. Vi ska inte generalisera för mycket och säga att det gäller alla svenska förorter. Det här är de förorter som Kalla fakta då har tittat på som vi kan. Sen vet ju säkert ni flera. Ja, men jag tror att det är viktigt tvärtom att man tänker att till vår nationella stödtelefon när vi är ute och utbildar i landet så får vi information. Och här handlar det ju inte om att måla ut någonting. För precis som Robert säger så är det ju inte så att människor som bor där vill ha det på det här viset. Utan det är ett fåtal personer som dikterar villkor. Men när stat och kommun inte tar sitt ansvar så får det deras ord råda, så att jag tror tvärtom att vi måste stå upp för alla de föräldrar som vill vara förälder på annat sätt här. Det är en svaghet om vi inte ser liksom att majoriteten vill ha något annat. Den absoluta majoriteten. Vi såg exemplet med segregationen på skolbussen. Det finns fler exempel från Kalla faktas reportage igår. Bland annat om hot och stenkastning och så här berättar en kvinna som vill vara anonym. Det blev ju sommar och jag har lite andra kläder, korta klänningar eller shorts så här och gå i området och gå till tunnelbanan och började så småningom att jag får otrevliga blickar på mig, både från män och kvinnor och barn. Och jag först fattade inte det, vad problemet är. För mig var det, ja men jag bor i Sverige och barnen började komma efter mig, kasta sten på mig och några kvinnliga grannar kom i tjafs med mig att varför har du det här kläder på dig? Är det här en bild som du skulle säga att du känner igen, Robert? Absolut. Så här ser det verkligheten ut. När jag är ute och pratar med människor som kommer från svenska förorter så känner de inte att de kan gå till tunnelbanan klädda i kjolar. De känner inte att de har friheten att få välja den partner de vill ha. Och det är faktiskt belagt också. Det finns forskning som visar på att så här, det här är verkligheten. Men det jag inte förstår är varför vi i Sverige säger till barnen i skolan, ni har mänskliga rättigheter, ni har rätt att klä er och bete er som ni vill. Men sen så står vi inte upp det. Vi backar inte de här ungdomarna på gatan när de mår sina områden. Eller när de söker hjälp, som det visade sig i det här dokumentären. Mm. Så det är det som jag tycker är absolut svårast. Vi politiker har inte tagit ansvaret och sagt på riktigt att vi står upp. Vi backar de här ungdomarna. Vi tänker liksom inte tolerera moralpoliser. Mm. Tvärtom, vi har sagt till 2% att de får styra, ställa och bestämma över 98% i svenska förorter. Det är totalt oacceptabelt. Reaktionerna har ju varit stora hos de här 98% då. Det ser jag ju på er när ni sitter här också. Vi diskuterar detta. Hur ska man lösa det här, Juno? Nej, men jag tror att det handlar om, som Sälja säger igår på den här dokumentären, att man har tagit vår mark. Och det är där vi måste återta marken. Och det kan ju inte vara så att de här modiga kvinnorna själva ska göra det. Utan här handlar det om en närvaro av polis för säkerhetens skull. Det handlar om alltså ett samarbete mellan alla olika myndigheter, men framförallt ett ansvarsutkrävande av oss myndigheter. Men alltså, du säger att det här är ingen nyhet för dig. Det här har du sett och hört och vetat om länge. Och debatterat och lyft. Ja, men då undrar jag, vilka är de här människorna som utser sig själva till någon slags moralpoliser som styr, som du säger, 2% styr över 98%? Vilka är de? Ja, men alltså jag tänker att det här handlar ju om personer som kommer från odemokratiska samhällen som tycker att det är liksom
det vi ser som en självklarhet med jämställdhet och jämlikhet, man har inte sökt sig hit av de skälen. Alltså, jag tänker många människor vill ju komma hit för att skapa nya förutsättningar. De här har ju kanske tvingats fly från någonting, men absolut inte till något. Och när vi då är naiva, aningslösa, inte vågar ta ställning gentemot de som förtrycker, då blir det också så att de får makten. Och det är ju det som är ett problem, att människor som använder sig av helt fruktansvärda metoder vinner ju över den som känner sig maktlös. Men vad är det som gör att vi plötsligt inte vågar stå upp mot odemokratiska sätt att hantera sin omgivning? Varför då? Varför gör vi inte det? Jag tror att vi har önskat oss bort de här problemen från politikens sida. Vi har inte velat ta tag i det. Det är för svårt, det är för känsligt, det är för jobbigt. Men för mig är det ett uppdrag att se till att varenda unge som växer upp i det här landet får ett budskap att du är lika mycket värd som andra. Om vi går runt och säger att ni flickor får sitta längst bak i bussen, så säger vi också till att vi ska gå in i era huvuden och berätta för er att ni är mindre värda och ni ska underkasta er grabbar. Och vi berättar för grabbarna att de ska styra och ställa över flickorna. Så i det här fallet så skulle jag säga att den här skolan är ju ansvarig för att ha spridit den här typen av system i de förorterna som ungdomarna kommer ifrån. Jag tycker att den här skolan självklart ska läggas ner på direkten. För styr man var människorna sitter på bussen, så styr man vad de tänker i sina huvuden, och vi har svikit de här barnen. Mm. Stort tack ska ni ha båda två, Juno Blom och Robert Hanna, för att ni kom hit och diskuterade det här. Starka reaktioner efter Kalla faktas reportage igår alltså.